Jag ska beskriva följande intervall med ord och sedan med matematiska symboler. Och Med ord så betyder det här alla x-värden som är mindre eller lika med 3. Så alla x-värden som är mindre eller lika med 3. Och med matematiska symboler så är det X ska vara mindre eller lika med 3.